Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. För bara en liten sväng sedan så gjorde jag, om jag bara fick välja en enda produkt ur varje kategori, budget edition. Idag ska vi prata om den lite lyxigare och lite dyrare delen. Jag valde att dela upp de här videorna i två för att jag tycker inte riktigt att det är fair att jämföra så dyra produkter med så billiga produkter. Några av de här produkterna är solklara för mig, några är sådana produkter som jag byter favoriter hela tiden på. Det var också några kommentarer på den videon att jag glömde saker som typ mascara, och det är helt enkelt så att jag har inga favoriter i de kategorierna. Har jag också missat någon kategori så har jag det. Shit happens. Men jag tänkte att jag skulle börja prata om de här grejerna på det sättet som jag applicerar dem på. Men jag börjar med parfymen den här gången. Den dyra parfymen som jag alltid skulle välja är Olympia ifrån Paco Rabanne. Just det här är Intense-variationen. Jag har faktiskt ingen parfym på mig nu. Let's do it. Oh. Det här är Intense-variationen, men det är den här och originalet. Både älskar båda lika mycket. Det är min absoluta favoritparfym. Den är ganska tung, den är väldigt stark, så jag använder den absolut inte varje dag. Jag föredrar Shein som jag pratade i min budgetvariant. Och gud, nu kommer jag nysa lite för att jag sprider lite för nära näsan. Shein är mer min vardagsvariant, medan den här är mer min lite tunga, lite såhär vi ska upp på klubb eller ja, men du vet så. Men jag älskar den här, luktar så fantastiskt gott, och det är en av få tunga parfymer som jag inte får migrän av. Så den är min absoluta favorit. Men nu är det med renodlad smink. Primern kommer inte vara en chock om ni har hängt på min kanal en längre tid. Och innan jag berättar vilken det är, glöm inte bort att lämna en kommentar med dina favoritprodukter här nere som du absolut inte kan klara dig utan. Och om du är intresserad av att köpa några av de här produkterna som jag pratar om, glöm inte bort att använda mina reklamlänkar så att ni stödjer mig och det som jag gör här på min kanal. Men primern är ingen nyhet om du har hängt på min kanal länge. Det här är Smashbox Primerizer. Det är alltså en primer som är en blandning mellan en moisturizer, alltså typ dagkräm, och primer. Det är en väldigt, väldigt rinnig primer ni kommer få se här. Alltså den är väldigt, väldigt rinnig. Det är en av de produkterna i hela min sminkkollektion som ger mest fukt. Det är inga tunga silikoner som lägger sig på huden. Det är ingenting som pillar eller någonting, passar ihop med alla foundations jag någonsin har testat. Älskar denna, jag har gått igenom flera tuber. Jag har inte använt den här så jättemycket på senaste för att jag har testat så mycket nya primers. Men det här är min absoluta favoritprimer, och jag har svårt att tro, eller svårt att se att någon någonsin kommer slå den här. För den är helt fantastisk. Foundation, när jag hade plockat runt den här videon så stod de har stått här sedan jag spelade in förra, redo för att filmas när jag har tid, och jag har faktiskt bytt ut foundationen. Den foundationen som jag hade planerat att ta i där har varit en favorit hos mig, men det har ändrats de senaste veckorna, och det vet ni också om ni har följt mig framförallt på Instagram story, för jag har raveat. Jag har också gjort en recension på den här, och alltså, jag tror ingen är chockad. Anastasia Beverly Hills nya foundation är på riktigt min absoluta favoritfoundation. Jag behöver gå och skaffa mig en till färg. Den här är lite konstig på min hud. Jag behöver välja en ny färg. Jag tänkte jag skulle vänta till löning så ska jag gå och fixa det. Så att jag kan blanda de här lite till min perfekta match. Men alltså formulamässigt, oh my god. Jag har aldrig under alla år nu som jag har sminkat mig och verkligen recenserat produkter använt en foundation som ser så vacker ut på huden. Alltså så mycket glöd och så mycket lyster. Som ändå sitter i så många timmar. Inga konstigheter för mig att jobba och vara borta och liksom vara ute med hunden i regnet 12 timmar allt som allt. Och komma hem och min bas ser flawless ut. Flawless, det har inte varit. Alltså jag använder den här så himla mycket. Alltså jag tror inte att ni ser, men den är redan här nere. Och som ni vet lanserades det precis den här. Jag använt den, alltså alla dagar där jag inte har filmat eller gjort wear test eller testat någonting för en video. Jag älskar den här, den är så fantastiskt bra. Så glad att jag valde att köpa den här nu när den släpptes. Sedan har vi concealer, och det här tror jag inte heller är någon stor chock på den dyra sidan. Det är Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer. Jag har den här i färgen Snow. Den är, alltså som ni ser så är den inte jättemycket ljusare än mig, så jag kan inte använda den här highlighten med. Det här var den ljusaste färgen när de lanserade. Eller möjligtvis, det här är Snow, det finns en i Swan också som är en rosa underton. Men det här var liksom den ljusaste i gul underton. Jag tror att de har släppt nya färger nu. Den här är på 15 ml. Så den här har jag räckt
kept me forever. Men jag börjar känna nu att nu börjar jag få göra så här för att få ut allting. Så snart kommer jag behöva köpa en ny, och då kommer jag köpa faktiskt en ljusare. Men alltså jag älskar den här. Det finns ingen bättre concealer. Den creasar inte, den lägger sig inte några fina linjer. Alltså alltid i ögonlocket, men inte liksom i fina linjer och torkar och ser fult ut. Passar ihop med många olika puder. Men givetvis så gillar jag den bäst i kombination med mitt absoluta favoritpuder. Och det är Born This Way från Too Faced. Den här är inte mycket kvar i, den här kommer ta slut. Jag ska försöka göra slut på den till nästa empties. Det är forever mitt favoritpuder. Jag har tyckt att det här är mitt favoritpuder väldigt väldigt länge. Även om jag på senaste har föredragit Isadora-pudret som jag pratade om i min budgetvideo. För att jag har föredragit pressade puder. De applicerar väldigt väldigt olika på huden. Och så det tycker jag att har ni problem med det ena, så pressat eller ett löst, testa den andra varianten. Men den här kombinationen ihop, det här pudret för sig med andra grejer, alltså de här grejerna är så sjukt bra. Jag har inte testat Born This Way foundationen. Jag är lite sugen eftersom jag älskar dessa två så mycket. Jag gillade inte Born This Way concealern. Den vanliga, det här är ju multi-use sculpting concealern. Det finns ju en vanlig Born This Way och den har alldeles för lite täckning för mitt tycke. Men sjukt bra produkter verkligen. Sedan slänger vi in setting sprayen, och setting spray är jättesvårt. Jag har flera favoriter när det kommer till olika typer av setting spray. Och jag har pratat lite om det i min, vad ska man säga? I min budgetvariant av den här. Och jag kommer faktiskt fuska på den här punkten. För att jag har två favoriter, men jag har de favoriter för två helt olika saker. För att få mitt smink att hålla, sitta på ansiktet, ut och partaja, party, allt sånt där. Då är det Lancome's Fix It and Forget It. Det är vad jag tror, jag tittade det här innan, men nu är det så länge sedan som jag la i ordning för den här videon, att det är ganska mycket alkohol i den här. Det är det i de flesta setting sprays, det är så det sätter sig ansiktet. Alkoholen gör att sminket sitter bättre. Det är därför jag inte rekommenderar att man använder setting spray varje dag. Det brukar jag säga, det är därför till exempel All Nighter från Urban Decay är så himla poppis. Jag tycker också den är kanonbra, förutom att doften är för jävlig. Men det är så en setting spray funkar. Jag har verkligen tyckt om den här från Lancome. Men någonting som jag oftare använder är det här. Det här är H2 Glow Mist ifrån Lena Hallberg Cosmetics. Jag har gått igenom två såna här snart då. För när det var så här lite kvar i förra, så gav jag bort den till en vän som ville testa. Det är därför ni inte har sett det i en empties. Men som ni ser har jag lite kvar den här. Det är en glow spray. Och alltså det här är helt sjukt. Lite lik den som jag pratade om i budgetvarianten, så ger det här en glöd till huden. Det är lite olja i, alltså den är tvåfejsad som man får skaka den. Jag har ingen setting spray på mig nu faktiskt. Men man får en så himla nice, nästan lite oljig, liksom vad ska man säga, glow på huden. Men jag älskar den här, min torra hud älskar den här. Linda Hallberg Cosmetics har verkligen så bra, så fantastiskt bra, kan man säga det. Om vi går vidare lite till ansiktet då, och produkter som man lägger uppe på basen. Favoritbronsen är antagligen inte heller någon större liksom chock för er allihopa. Det här är Marc Jacobs, nu ska vi se exakt vad den heter. Omega Bronze Coconut Perfecting Tan. Och det här är i färgen Tantastic. Och den här brukade vara limited edition, det är den inte längre. Den finns nu, min står i limited edition på, men de här finns att köpa numera. Universums största spegel, I love it. Färgen är den perfekta färgen, perfekta bronserfärgen för mig och för många andra. Jag har också den svarta, så den är svart förpackning som heter, inte Tantastic, den heter Tantric tror jag den heter. Och den är också fin som fan i formulan, men färgen på den här slår allt annat jag äger typ. Jag älskar den här. Det här är också min absoluta favoritbronzer, och jag ångrar inte en minut att jag köpte en sån dyr bronzer faktiskt. Sedan har jag någonting som också är ett relativt nytt tillskott. Och jag tror inte att jag pratade om en skulpteringsprodukt i den budgetvarianten, men det ska jag absolut göra i den här. Jag vill säga det att min tidigare favorit, Nogati från Färg, är fortfarande min absoluta favorit. Det är också den som är mest prisvärd tycker jag. Men jag kan inte ignorera det faktum, för det första kommer den i en bougie-ass velvet. Men alltså Kevin Equans The Sculpting Powder, jag har den här i färgen light. Och alltså, jag älskar Nogati från Färg, det är en fantastisk produkt. Men alltså, jag vet inte om jag tycker att den här är värd prislappen, men det är den bästa skulpteringsprodukten. Det finns ju fler färger givetvis, det här är light, den är väldigt väldigt grå som ni ser. Jag ska bara visa vad jag menar. Det här är verkligen, alltså den är så himla bra.
Jag vet inte varför jag lägger på mer smink nu, men alltså, det här är en produkt som inget annat. Skulpterar mitt ansikte utan att få mig att se smutsig ut. Det ser fantastiskt ut. Wow, jag förstår verkligen varför folk har hypat upp Kevin O'Quans Sculpting Powder i många, många år. Det är inte så länge sedan jag köpte den här. Det var, om jag inte missminner mig, i maj, kanske? Maj eller juni, kanske? Nej, det var i maj, för att vi flyttade in i lägenheten i juni och jag hade, den kom liksom till den här lägenheten. Så det var ju slutet av maj jag beställde. Alltså, wow. Snacka om att ta kärleken snabbt, alltså. Rouge är ju inte en favoritprodukt hos mig, men jag har börjat tycka om det väldigt, väldigt mycket. Och det som jag tycker är överdrivet bäst, och jag gillar verkligen också formatet. Jag har den i två färger här, jag har den i två färger till, men de ligger i mitt kit just nu. Det här är Blush Trios från Anastasia Beverly Hills, och det är i färgen Pool Party, som är den kalla, och den varma är Peachy Love. Jag har också en som är en liten blandvariant och en kall i mitt kit. Det här är de bästa rougen som jag har testat. Jag älskar uppställningen med till tre rouge. En i varje är skimrig, eller glittrig kanske snarare. Fenomenal formula. Älskar att de är kompakta. Det är en ganska stor spegel om man vill lägga den eller ha med sig den liksom, eller sådär. Helt fantastiska formula på rouge. De är pigmenterade, ordentligt pigmenterade, men lätta att bara ta lite utav. De är också lätta att blända ut om man får för mycket. Fantastiskt, fantastiskt fina på alla sätt och vis. Inte heller jättedyra, trots att det är väldigt, väldigt mycket kvalitet. Och de är väldigt, väldigt stora. Alltså de är 3 gram styck, vilket är fantastiskt, fantastiskt mycket produkt. Så de här kommer alltså räcka forever. Jag gillar den här nästan bäst, för den här är min perfekta, och den här är så jävla härligt kall. Älskar denna. Jag tycker de här är så jävla bra, helt enkelt. Nu ska vi se vad jag lägger allting. Highlighter vet ni att jag älskar. Jag hade kunnat säga Anastasia Beverly Hills, jag hade inte ljugit om jag hade sagt det. Men i slutändan så tänker jag verkligen, vilka använder jag allra, allra mest? Vad får jag mest glow över? Och allting, jag måste ändå säga Ofra Cosmetics. Det här är en liten trio som är från en Alla Hjärtans Dag-kollektion för 2 år sedan. Alltså inte nu i våras, utan förra. Det här är färgerna Rodeo Drive, Pillow Talk och Blissful, va? Ja, precis. Och jag älskar de här. Det här är, utan att överdriva, de mest blinding highlighters. Jag tycker inte att det finns några fler highlighters på marknaden som är så här blinding. Anastasia Beverly Hills Amerisi och Sugar Kittet bland annat är väldigt, väldigt nära. Det finns andra märken som är väldigt, väldigt fina och man ser väldigt lite skillnad på, men Ofras är de bästa, och jag tycker inte att det går att diskutera. Och sen finns det människor som inte gillar Ofra, och då kan jag bara tänka, jag vet inte hur de applicerar dem, för att jag förstår inte hur man inte kan gilla dem. Alltså, jag är nog ganska mycket glow nu, och så gör jag bara, jag duttar bara jättelite, slår av. Alltså, the glow is insane. Alltså, de är så fina. Jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om Ofra Cosmetics highlighters. Det är fantastiskt. Nu ska vi gå vidare till ögon. Jag tycker att vi drar igenom det här ganska snabbt. Vet du vad? Vi ska ta läppar först. Jag har en enda läppprodukt. Inga läpppennor, inga glans, ingenting sånt. Det finns en läppprodukt som ärligt talat slår alla andra läppprodukter jag någonsin har testat. Ni vet hur mycket jag använder dem, speciellt om ni följer med på min Instagram story, för att jag pratar om dem varje dag typ. Och det är Linda Hallberg Cosmetics Fantastics. De här är, jag har alla färger. De två sista fick jag väldigt, väldigt nyligen. Alltså wow. Det här är mina perfekta läppstift. De är pigmenterade utan att vara fullt täckande. De är glansiga, de är fina, de är bekväma, de är vårdande, de har SPF. De finns i fantastiskt mycket färger, det kommer garanterat att finnas någon för er. Pink Opal, den har vi här. Nu ska vi se. Den, jag ska bara lägga ner alla de här utan att de faller åt pipsängen. Så här ser de alltså ut, de är så fett snygga med. De är, som ni ser, jag har använt döds mycket av det här. Det här är min favoritfärg. Det är en väldigt, väldigt neutral rosa som passar, nu la jag korken på marken, utmärkt, men den passar verkligen alla.
Jag älskar när det passar alla mina ögonsminkningar, passar allting. Lätt att applicera on the go om man vill fylla på. De är vårdande, skyddande. Jag har så torra läppar, jag älskar det så här. Jag tycker de är så fantastiskt fina. Jag använder i stort sett ingenting annat nu längre. Jag hatar mer eller mindre liquid lipstick. Eller det gör jag inte, för att jag har liquid lipstick som jag tycker om. Men alltså efter att ha använt Fantasticsen så himla länge nu, så kan jag typ inte gå tillbaka till någonting annat. Och jag pratar om det i budgetvarianten också, att jag har börjat gilla glans jättemycket. Jag har verkligen gått ifrån det här med matt, även om det kan vara så himla himla fint. Men den här finishen till exempel, det här är Kaja Cosmetics nya läppstift. Superfint, superbekvämt. Det är inte matt, det är inte cracky, vi behöver inte det. Orkar inte det, speciellt nu när vintern kommer. Men alltså, Linda Hallberg Cosmetics Fantastics, har du inte en, köp en. Det är under all kritik att du inte har en, så spring och köp den nu. It's the best, alltså verkligen it's the best. Ögonsmink, lösögonfransar, dyraste märket, jag pratade om det förra också. Lia Hanna Cosmetics är mitt favoritmärke, jag använder dem så mycket. Jag har på mig ett par ifrån det här märket nu dock, och det är Feline Lashes. Den här som jag håller upp här är Russian Blue, och de jag har på mig nu heter Bengal. Fenomenalt fina fransar, svenskt ägt, väldigt populära på sociala medier. Något dyrare, framförallt om jag jämför med Lia Hanna Cosmetics. De här kostar ungefär 189 kronor styck. De säljer dock i tre pack, och de har ofta, eller inte ofta, men de har tillräckligt ofta typ 20% på hela sortimentet och sådär. Väldigt bra, kvaliteten är helt fantastisk. Jag kan använda ett sånt här par i, alltså säkert 30 gånger, det kan jag nog. Det här paret som jag har på nu, som ser helt fantastiska ut, de har jag använt säkert 30 gånger, antagligen mer än det, och de ser fortfarande nya ut. Så, älskar mina Feline Lashes, lashes. Ögonskuggspaletter, återigen, svårt som fan, jag har sjukt mycket ögonskuggspaletter. Det var väldigt svårt att välja de billiga, ännu svårare att välja bland de lite dyrare. Men den neutrala paletten som jag ska prata om var inte så svårt. Om jag är så här, jag ska till jobbet, jag vill ha någonting neutralt, vad ska jag göra? Go! Soft Glam ifrån Anastasia Beverly Hills. Som ni ser är den här paletten rätt bit upp. Jag försökte torka av den lite innan så att den inte såg så vidrig ut. Wow. Wow, wow, wow. Det finns ingenting som en Anastasia Beverly Hills palett tycker jag. Jag har inte älskat de allra senaste. Jag har inte köpt en Norvina Volume bla bla bla, för att jag har helt enkelt inte råd. Och jag köpte Jacke Aina paletten, jag tyckte inte nödvändigtvis illa om den, men det är inte den bästa av dem. Soft Glam, Modern Renaissance, Sultry, Norvina. Det är mina favoriter. De är helt fantastiska i formulan. Ni kommer älska dem. Det här är the best of the best neutral. Om jag har en brun ögonskugga på mig någon gång och jag inte typ har testat nytt smink i en video, så är det 99% av 100, eller 99 gånger av 100 den här som jag har använt. Det färgglada alternativet dock var betydligt svårare. Och ärligt talat så kände jag mig typ lite besviken på mig själv att jag väljer den här, men jag älskar den här paletten. Jag tror att ni vet det. Och jag tror också att en del människor kommer hata mig för det. Jag hade länge en Jeffree Star ban på min kanal, på mitt liv. Men någonstans så känner jag att jag kan bara hata människor och brands så länge. Jag hatar inte Jeffree Star. Jag förstår att det är lite problematiskt, men jag hatar inte honom. Och det här är min favoritpalett just nu, för att jag älskar färger. Och den är helt fucking fantastisk. Det här är Jawbreaker ifrån Jeffree Star Cosmetics, och det här är senaste in, och alltså jag älskar den. Jag kan inte motivera och säga en annan palett när det kommer till färger. För det första så är färgerna fucking fantastiskt valda. Jag hade gärna sett några fler skimmer, för att jag älskar skimmerformulan. Typ de här som är rätt mörka, jag hade gärna sett något lite ljusare, kanske ta bort den röda, whatever. Fantastiskt fin palett oavsett, den är så fucking fin. Jag har köpt min på Olet Kaunis, han jeffreestarcosmetics.com säljer ju också, eller skickar också till Sverige, Beauty Bee gör det, jag tror Cult Beauty också kanske. Alltså, det är en helt fantastisk palett. Jag vet att jag kanske sviker många utav er när jag nämner just den här, men alltså jag kan inte göra det. Det här är min favoritfärgglada palett på det dyra spektrumet. Eyeliner är någonting som jag i period älskar. När jag blev färdig makeupartist förra året så fick jag en present utav Fredrik, som jag fortfarande har kvar, som fortfarande funkar, som jag har använt till döds. Och sanningen är att det börjar väl närma sig, det är snart ett år sedan, det är bara 9-10 månader. Så jag har fortfarande lite period kvar, så jag ska försöka köra mycket eyeliner nu.
Men en eyeliner måste man slänga efter sin period. Men enligt Tom Ford själv så går den lite till. Och jag kommer använda lite till. Det här är Tom Fords Eye Defining Pen Stylo Definition Regard i färgen svart, Deeper. Och den här har två stycken spetsar, båda svarta, en lite mindre och en lite större. Alltså det finns inte en competition till eyeliner från Tom Ford. Har man råd och vill älskar eyeliner och vill lyxa till det med en eyeliner, Tom Ford is the way to go. Så jag fick den utav Fredrik när jag blev klar med makeupartist och jag älskar den här. Den är så fantastiskt bra. Nu blev jag sugen på att göra en fet eyeliner. Det ska jag göra imorgon bitti. I love it. En ögonprodukt till som jag gillade att nämna framförallt för förra videon. För att jag ville visa budgetalternativet som jag älskar. Så vill jag också visa det dyra alternativet. Och det är glitter eyeliner. Och det finns ingenting på marknaden. Även om det finns andra bra så finns det ingenting på marknaden som är riktigt lika bra. Som Heavy Metal Glitter Eyeliner ifrån Urban Decay. Jag har de här i fyra färger. Jag vet att jag har en blå någonstans men den verkar vara borta. Det är Distortion, Glam Rock, Catcall och Midnight Cowboy. Och ni vet att jag älskar att lägga till exempel som i sånt där categories liksom längs det, lägga längs fransraden, lägga längs eyelinern. Älskar glitter, älskar dessa, finns ingenting som dem. Det finns i massa färger, jag skulle gärna köpa 500 miljoner till. Men alltså, de är inte billiga, men de är helt fantastiska. Så mitt tips är att hitta en som du kan ha mycket användning över. Jag började med Midnight Cowboy och sen köpte jag Distortion. Och sen så fick jag Glamrock. Och sedan köpte jag Catcall väldigt nyligen för att jag älskar ju rosa och lila ögonskugga. Så jag tänkte att jag skulle få mycket användning av den och det har jag också fått. Men den är fullspäckad med glitter, jättelätt att göra en eyeliner. De är väldigt väldigt små. Helt fantastiska, fantastiska, fantastiska grejer. Så, det var mina favoriter. Förlåt om jag glömt någon kategori. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var nice. 20 minuter, mig bara prata på. Jag hoppas att ni har tyckt att det var nice. Vill ni ha en favoriter med mina penslar, borstar, etc. Det här är bara två av mina 8 såna här grejer. Jag har testat väldigt mycket penslar. Vill ni ha lite mer penselgrejer så lämna en kommentar om det. Tack för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att kolla på budgetvideon om du inte redan har gjort det. Prenumerera, klicka på klockan, allt sånt där. Ha en bra dag, så syns vi igen i min nästa video. Bye!